I kvartalsrapport nummer 2 för det andra kvartalet i år så aviserade vi att vi hade identifierat ett finansieringsbehov på ungefär 100 miljoner kronor. Och det var hänförligt primärt då till uteblivna försäljningsintäkter som var relaterade till en långsammare upprampning av produktionen i vårt sågningsverk än beräknat. Vi informerade också marknaden om att vi aviserade att vi skulle ordna den finansieringen inom loppet av det här året, 2012. Och vi anlitade så småningom Swedbank First Securities som finansiell rådgivare. Och den 9 oktober så genomförde vi en nyemission på 20 kronor var nyemissionskursen och det var 130 miljoner då som vi tog in. Det var på en ganska låg kurs, det var en svag marknad och det var en hel del av våra aktieägare som var kritiska. På initiativ av ett antal av våra större aktieägare, bland annat Invest och Oy i Finland, så framförde man då ett alternativt finansieringsalternativ, en konvertibel. Och den konvertibeln den kunde vi då teckna den 25 oktober. 136 miljoner och det var en treårig löptid på det. 11,75 kupongen och en konverteringskurs på 40 kronor då istället för de 20 som det var aktieemissionen. Och det här då beviljades av eller beslutades egentligen av den extra bolagsstämman den 13 november. Vår Q3-rapport då för tredje kvartalet så rapporterade vi att vi hade haft väldigt tufft med igångsättningen av vårt sågningsverk. Det rapporterade vi redan i Q2 förvisso. Men att vi hade då börjat få fart på vår produktion och att den hade ökat ganska så dramatiskt. 57% var det i september jämfört med augusti och den takten fortsatte in i oktober kunde vi också rapportera. Nu rapporterar vi inte eller kommenterar inte enskilda månader här utan vi kommer under den här upprampningsfasen som bolaget befinner sig i att rapportera det här i samband med våran Q4 då eller bokslutskommunikén. Vi tecknade nu ett leveransavtal med Rogesa, de är ett tyskt stålverk. Och sedan tidigare har vi då tecknat 3 stycken större leveransavtal, så kallade off-take agreements. 5-åriga, dels med ThyssenKrupp och dels med Salzgitter, då, tyska stålverk. Samt med Stemco då, som är en brittisk trader. De är på 5 år som sagt och tillsammans så kan man maximalt leverera upp till 1,2 miljoner ton per år under de avtalen. Nästa år 2013 så kommer produktionen förmodligen ligga i den häraden. Någonstans mellan 1 och 1,5 miljon ton har vi räknat med. Järnmalmspriset gick ju ner väldigt kraftigt här under slutet på sommaren och nådde sin lägsta punkt i år då i början på september. Det var ner på $87 per ton för 62% i fines levererade till Kina. Det här har nu förbytts i en uppgång istället och de senaste 2 månaderna fram till idag så har järnmalmspriset ökat med ungefär 43% och ligger idag kring $125 per ton. Vad man gjorde i Kina var att man tömde sina lager väldigt mycket. Man gick ner i lagernivåer både i stålverken och även i hamnarna hos mäklarna. Och det här har nu bytts i istället en lageruppbyggnad i takt med att de här lagren har sinat.